Hej och välkomna till Rapport. Mitt namn är Bengt Magnusson. Vi börjar med inrikes. Peter Mangs, lasermannen, är åter på fri fot om 2 veckor efter att ha avtjänat 15 år i fängelse för att han tidigare skjutit som en byracka mot oskyldiga invandrare. Det som oroar Malmö polisen är ju att Peter Mangs har nämligen satt ett pris på laserturkens huvud för allt han pratat om honom när han suttit inne i fängelset. Malmö polisen har begärt förstärkning från Afghanistan och från Kurdistan. Vi övergår till utrikes. Kurdistan blev igår självständigt efter att Fitin Karachi tagit ledningen. Det firar han nämligen med koksfest och med trampfest. Fitin Karachi festade ordentligt och hittades livlös igår, helt koksad. Här har vi en bild på honom. Vi går över till sporten. Bacabazi-mästerskapet avgjordes igår för 10:e året i rad och mästaren igen, Ahmed Shah, vann väldigt enkelt genom att sätta sig på sina huvud och körde upp en hel sparkcykel i Götthålen. Den som kom på andra plats kunde knappt få in en TFT-skärm, en 21-tummare. Grattis Ahmed igen. Vi tackar för oss för Rapport. På återseende. Amma, du är inte rädd för att lossermannen ska komma ut snart? Du var inte rädd, Amma. Du ska inte vara rädd, Amma. När han kommer ut, jag ska trycka alltid polisen ut den över, Amma. Hallå? När han kommer ut, då ska du dö. Vem är du? Din tid är inne, din lilla invandrare kloknäsa. Din navla lilla jävel. Peter, när du kommer ut, jag ska skicka dig till polisen utan huvudet, idiot. Du ska klippa mig, va? Du ska få klippa mina långa tånaglar. Lägg, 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 lägg. Vad är det du har för att göra? Tänk att det är laserturken som sitter i bilen här framför. Vi stannar honom. Det är polisen. Har du körkort med dig? Ja. Ta fram skitet då. Fan väntar du på? Är det helt dum i huvudet då? Här är körkortet. Den har ju fan utgått. Vad fan är du sysslar med? Varför kör du så snabbt på gatan? Är du helt bakom flötet eller? Jag är större än polisen. Kom ut från bilen! Du vet väl om att Peter Mangs kommer ut så småningom? Vi har fått tips att du är ute efter honom. Absolut. Har ni inte lagt ner det skitet eller? Nej, aldrig. Är det inte tillräckligt med många som har förlorat sina liv på grund av vad ni håller på med? Jag skiter. Har du tramp på dig? Nej. Har du kokain på dig? Nej. Har du någonting, har du grejer i bilen eller? Fullt grejer i bilen. Du har ju verkligen fullt med grejer och bilen. Vet du vad du gör här? Jag släpper dig den här gången. Ni har behållit dig knarket. Hör du vad jag säger till dig? Ingen problem. Eller vill du sitta i fängelse? Va? Är det en bra deal? Nej. Jag vill inte. Du kör inte så snabbt igen gatan. Hör din jävla babbe. Sätt dig i bilen och kör härifrån din jävla idiotjävel. Snabbt ska det gå nu, jävlar! Kom igen!
halsen, ut i huvudet. Sen jag ska skjuta han i pannan. Ta han som en man istället och ta han med händerna. Det är det bästa vi kan göra. Jag kan inte slåss, kanske han slåss handen med. Jag har en tränare, han tränar för fyra kvällsmål. Och jag kan träna dig, men du måste visa all respekt. Baskin. Kan du träffa det? Ja, på gymmet nära Eidigatan. Vet du vad det är? Ja, jag är där om 10 minuter. Är det du som är mäster av muskelkraft? Är det du som är mäster av muskelkraft? Du vill prata med mig så sätter du dig som mig exakt. Då kanske vi kan prata. Vad du erbjuder mig? Jag har fullt förvirrande grejer. Jag kan inte slåss. Jag kan klippa tung, klippa öron. Jag kan göra kaos, men jag kan inte slåss. Jag vill lära mig slåss. Det enda som jag vill. Okej. Okay. Du vet om att om jag lär dig den här kampsporten så kommer jag döda dig och öppna din götthöla om du lär ut den till någon annan. Yes, mäster. Bra. Idag är den dagen inne igen. Den här sporten är förbjuden. Den enda som kan den är jag. Och snart du. Den får bara användas på liv och död. Yes, mäster. Det finns några grejer. Dräck upp handen när du vill prata. Du sniffar inte ett ramadan. Du kommer hit i tid. Vem är du nu? Yes, master. Skrika du mycket när vi tränar fan. Du avbryter aldrig mig. De giftiga slagen. Dödsslagen. Så idag lär vi oss och slåss. Du kommer lära dig sista dagen. The Wizard Calf. Uppfattat? Yes, mäster. Han drar dig i din hästsvans. Det viktiga att du gör är dödstrycket. Jag drar dig i hagen. Då slår du direkt på kuken. Nu
Rör han på ryggen. Och sen kastar han. Idag är dagen kommen. Och du är redo. Så du ska kunna slå mig. Säg det! Det var Wyserkaff! Då är det din sista dag. Visa mig du Wyserkaff. Dödslagen. Efter detta är du redo.